Idag ska vi mecka bromsarna, handbromsen på en mopedbil. En Microcar MC2 från, jag tror att det är 2006. Så här får det alltså inte se ut. Så det har alltså tagits in i bilen och när man drar i handbromsen så går den ända upp. Och fortfarande kan jag faktiskt gå ut och putta lite på bilen. Det här är inte bra. Vi ska se vad jag kan göra åt det där. Så, enligt en liten skiss som jag har hittat här. Så ser det ut som att efter handbromsen så finns det en justering där vi kan dra åt den här när vajern går ner till hjulen. Så ska vi leta efter den där. Och när jag tittar här så tänker jag att då sitter den under damasken som väldigt enkelt sitter fast bara med en kardborre. Men här finns ingenting. Jag kan inte komma åt någonting här alls. Inga justeringsmöjligheter. Då sitter den under bilen. Ja, jag får ge mig ut på marken och kräla lite. Ja. Då ska vi se här. Här har vi faktiskt vad jag är ute efter. Ja, vajrarna är ju inte särskilt sträckta. Så den här ska vi ta och skruva åt. Det finns faktiskt en hel del att skruva på här. Så lite 556 på den här och så skruva åt den där. Det kommer att göra susen. Så, då håller jag fast den här stången med en rörtång så att det inte rider sig för mycket. Och sen sätter jag en 13 mm hylsa eller fastnyckel på den här. Och drar åt. Hur hårt ska man dra då? Ja, åtminstone så att vajrarna är lite spända när handbromsen inte är åtdragen. Nej, det här räckte inte. Jag måste göra. Kanske inte behöver hålla i nu när jag fått loss muttern. Kanske går och skruva utan att hålla i. Så, vi får prova och gå in i bilen och bromsa nu, ska jag se här. Nej, lite bättre vart du, men... Nej. Mer skruv. Ja, efter att ha skruvat 1,5 cm in på den muttern så har jag nu... Ja, nu går den inte bort, den går lika långt upp. Jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, det är kanske ganska bra. Jag provar så till att börja med. Nu är jag nöjd. Nu ska jag bara skruva åt låsmuttern där under. Så är det bra sen. Nej, svårare än så var det alltså inte. Det bara spelade lite 556 så att skruvaren lossa låsmuttern. Skruva in den andra muttern som spänner vajrarna så att man får upp spaken till mellan 4 och 6 klick. Och sen är det bara att skruva åt låsmuttern igen och köra.
Tack för att ni tittade. Vi ses nästa gång. Och gillar ni videon så ge den en tumme upp. Och prenumerera gärna på kanalen. Tills nästa gång. Hej då.